Vi är igång. Hej. Nej, det är bra. Okej. Hej. Och välkomna hit till det här som inte jag vet riktigt vad det är, vad det kommer bli. Annie heter jag i alla fall. Vilket ni förmodligen vet eftersom ni har kommit in hit till mig. Jag vet inte riktigt hur man... Annie heter jag. Jag tänkte testa på detta lite. För att jag tycker YouTube är kul. Har inte hållit på mig själv. Men tänker, varför inte testa? Kan ju vara roligt. Det här kommer bestå av... mat och träning, för att mitt liv består av mat och träning och det är det jag tycker om och det är det jag älskar och gillar och ja, allt mellan himmel och jord. Så den som lever får se vart detta vänder. Eller den som ser får se, helt enkelt. I alla fall, jag och min sambo Andreas har semester. Idag ska vi åka till Halmstad och träna på Gladius. Vilket ska vara ett kameran står lite ostadigt. Ett jättebra gym. Så vi ska åka till Gladius. Eller hur man nu säger det. Och sedan har vi bokat deg. Vi har bokat en deg. På Lilla Napoli. En pizzeria utanför Falkenberg. Eller Falkenberg. Som ska vara jättegod. Så först den ska åka. Först vi tränar. Halmstad. Ta bilen till Falkenberg och äta pizza. Och stannar vi till morgon. Så ni får hänga med lite. Det kommer ju vara trafik. Ja. Så vi behöver fixa mat. Vi ska käka lunch. Vad blir det till lunch? Chicken and rice. As usual. Ja. Pre-workout blir det. Vid dagens lunch. Vem har sagt att kyckling och ris behöver vara tråkigt? Inte jag i alla fall. Så sitter han här och äter kyckling, ris, ketchup. Lime, koriander, vitlök, grönsaker. Så är det igen. Let's go! Yay! Åker vi! Nu är vi framme i Halmstad och Gladius har vi bakom oss där borta. Och ska käka lite innan vi tränar. Gröt, eller havregryn, proteinpulver, jordnötssmör och en banan. Andreas käkar kyckling och ris. Då är vi framme i Halmstad och vid Gladius gym. Där, skylt. Så, ska vi kötta ben. Hej ho!
en väg vid hotellet. Litet så här. Vad ser jag? Enkelt, nice. Okej, så här kommer vi bo i natt. Oh, yeah. Helt klart godkänt. På Lilla Napoli i Falkenberg. Älskling, är du taggad på pizza? Ja. Mycket taggad. Mycket taggad. Efter ett benpass blir det gött med lite pizza. Det är lite folk så vi väntar bara på att få komma in. Avsluta denna videon här. Jättekul om ni har tittat så här långt. Som sagt, ingen aning om vart detta kommer landa. Jag har ändå en liten rolig plan för nästa grej som både jag och Andreas är galet taggade på. Nu ska vi bara mysa. Vi stannar över en natt här i Falkenberg. Vi har tränat idag. Halmstad Gladius. Grymt bra gym. Jätteroligt att vara där och kört ett riktigt bra benpass. Sen var vi och käkade på Lilla Napoli. Jättegoda pizzor. Verkligen to recommend. Vi delade på 2 stycken. Supergoda. Så vi fick 2 olika smaker. Dock blev vi ju inte mätta. De var ju så tunna och fina. Alltså de var riktigt goda. Nu ska vi bara mysa. Vi har tittat in på ett litet enklare hotell här i Falkenberg. Vi ska käka glass. Och Hilo för dem som älskar Lohilo-glassen. Så ja, tack för att ni har tittat så här långt. Följ om ni tycker att detta verkar vara spännande. Vi får se. Jag vet inte heller vad som händer. Men hej!